Tack, ordförande. Jag vill börja med att tacka Jens Nilsson för arbetet med det här förslaget. Det har varit bra diskussioner så här långt och vi kommer ha ytterligare en diskussion imorgon. Jag vill påstå att vi står inför ett vägval i EU. Antingen står vi upp för rättvisa villkor och får på det viset stöd av invånarna i EU. Eller fortsätter vi på den inslagna vägen där vi anser att det är okej med olika villkor, där vi anser att det är okej att konkurrera ut andra medlemsstaters personal. Och fortsätter vi på den vägen, då räcker det inte med 50% i valresultat i EU längre. Då kan vi nog börja titta ner och 30 och liknande. För föraktet bara växer, tro mig. Pratar man med chaufförskåren i mitt hemland Sverige så kan jag säga att förtroendet för EU det är mycket, mycket lågt. Och jag hoppas ju också på att vi ska kunna få till en bra grej här nu. Jag hoppas på att även cabotageförordningen får en rejäl översyn och att möjligheterna att fuska stoppas. Då jag anser att det är den förordningen som faktiskt orsakar den sociala dumpningen. Det är den som ger möjligheterna till det i vägtransporterna. Vi har också pratat om ungas möjligheter att få jobb i transportsektorn. Det är en växande bransch. Transportsektorn, det är jätteviktigt att vi kan engagera ungdomar till att vilja se transportyrket som något de vill verka i. Men hur gör man det? Ja, alltså som det ser ut idag, ska man förklara för en ungdom idag? Ja, du, ditt jobb kommer att gå ut på att du ska bo i bilen kanske en månad en månad och kanske längre än så, utan att kunna komma hem, utan att träffa din familj, utan att träffa dina vänner, och du ska få en lön som det knappt går att äta sig mätt på. Du får utföra dina behov i dikeskanterna på parkeringsplatser, och dina möjligheter att tvätta och duscha och sköta hygien är praktiskt taget minimala. Så vill jag ju säga att det kan ju inte vara så EU vill marknadsföra sig. Det kan inte vara det som är meningen. Det måste ändå vara så att man vill visa att vi står upp för en rättvis och schysst konkurrens. Och jag hör ju ofta i vägtransportdebatten då klagas det ju från i synnerhet de gamla öststaterna då att detta är ju ändå en yrkesgrupp där man förflyttas över gränser. Ja, det är det, men om ni i ett land utsattes för en konkurrens där man för in utländska aktörer som erbjuder transporter för halva priset och på det viset slår undan benen fullständigt för den egna yrkeskåren i sitt eget land. Är ni lika positiva då? För det är det som händer i mitt land. Där utländska aktörer slår undan benen för svenska företag som försöker att hålla sig till regelverket. De ser till att man har rätt utrustade bilar, man ser till att chaufförerna har schyssta levnadsvillkor, man ser till att de kan sova i lugn och ro på nätterna och vara bra chaufförer. Så jag vill säga att vi står inför ett vägval. Antingen står vi upp för schyssta villkor där folk faktiskt har en acceptabel levnadsstandard ute i lastbilarna på vägarna. Eller så fortsätter man på den här destruktiva vägen där vi kommer att mötas av mer och mer förakt från väljarna inom EU. Tack. Okej, Peter Lundgren. Men kort gärna. Tack ordförande. Jag blir lite bekymrad när folk sitter och vill låtsas som att de inte vet vad social dumping är. Det är jättelätt. Social dumping är att tvinga chauffören att leva i bilen månader i sträck. Tvinga chauffören att laga mat i hytten i ett gasolkök där man inte har råd till annat. Tvinga honom att uträtta sina behov i dikeskanterna. Tvätta sig i sidan av lastbilen. Tvätta sina kläder i en hink med kallt vatten. Att ha en lön på 2-250 euro. Dessutom får godtyckliga avdrag på sin lön för att arbetsgivaren anser att lastbilen kanske dratt lite för mycket diesel eller ett bakljusglas blivit skadat eller liknande. Jag förstår inte varför ni spelar dumma och låtsas som att ni inte begriper vad social dumping är. Ni skulle inte själva vilja leva på det sättet de här människorna gör. Så varför förväntar ni er då att de ska göra det? Det är rent oanständigt när ni sitter och låtsas att ni inte förstår vad det handlar om.